Stenefelt, Hans Lindemann, Christian Billing och Peter Eriksson. Välkomna ni också. Och som sagt var, alldeles strax klart för matchdag. Och ja, dagens match här, Byrole, i Olofsson här i Märsta. En postbutik för företagsstunder och självklart alla. We'll be right back.
Jeff Carl Warren och Tiffa Morgan, 20. Thank you.
Så den sist på nummer 5, Simon Grisland. Och 4-13, 15. Och den är också Anna Wittsundtal. Thank you.
linjen. Thank you.
Uppsala, Värmärsta och Lindås kulturer alla. Thank you.
Eslöv. Och vi har sist på den 8, Martin Björklund och tiden är 35.48. Sen är det igen, vi som har nummer 19 på matchprogrammet. Hon kommer ner här i säkerhetsperioden. Och hämtar en vinst från Dagens Matchvärld. Vi går ner. Offside. Thank you.
Yeah.
Olsson får 2 minuter för slashing och det blir 46. Som sagt då, dagens matchvärd blir Ole och tid för alla. Thank you.
timeout. Nummer 22, Daniel Mattsson, som får 2-3 interferens. Och vi har nummer 10, Martin Halli, som får 2+10 för abuse of officials. Och tiden är 54, och 89.
applådera nummer 4, Niklas Larsson. Jag ses på nummer 20, Adam Ahlqvist. Och nummer 9, Albin Karlsson. Och tid 58,6. Målet, och det gjordes utav nummer 9,
Alvin Karlsson. Och det bästa spelare.